Tjena! Tjena! Studenten och lite sjukdom de senaste dagarna slash veckan. Och jag är tillbaka! Nej, men studenten, så jäkla skönt, nu är det klart. Och jag tänker att vi slänger in lite bilder så att ni får se vad som har hänt helt enkelt. Ja, man börjar nästan gråta, va? Underbart. Nej, men som ni kanske hör också, så har jag blivit förkyld. De senaste 3 dagarna så har jag varit lite förkyld eller sjuk eller vad man nu ska kalla det. Och det är inte corona. Exakt. Nej, men det är på väg över och imorgon så ska man vara back on track helt enkelt. Men, dagens video. Som ni kanske sett i titeln så ska jag nu gissa på vilket lag som kommer vinna EM. Och jag hade tänkt att gjort den här videon tidigare med tanke på att EM redan har börjat. Och det har spelats ett antal matcher. Men så blev jag ju förkyld och det var studenten och jag har helt enkelt inte orkat och haft tid. Men, vad gör det? Jag menar, vinnaren har inte utsetts än. Och jag tänker att, men vi kör helt enkelt. Som ni kan se så är vi inne på UEFA:s sida här. Där man helt enkelt kan välja, ja, min grupp A, B, C, vilka som kommer vinna, gå vidare, bästa trean. Och sen finalen. Så jag tänker så här att vi kör väl igenom den här. Så får vi väl se helt enkelt vad som händer. Och vilka som jag tror kommer kliva ut som vinnare i. Det har ju hänt. Det har varit några sjuka matcher hittills. Eriksens tragedi, det var. Ja, alltså jag trodde jag skulle börja grina där ett tag. England har slagit Kroatien. Portugal vann sin match. Frankrike vann första mot Tyskland. Sverige spelar lika mot Sverige. Sverige spelar lika mot Spanien. En ganska tråkig match, men att få med sig en poäng från den matchen var ju väldigt bra av Sverige helt enkelt. Vi får se om de vågar hålla i mer boll i framtida matcher helt enkelt. Slovakien vann ju mot Polen också, helt sjukt. Det är bra för Sveriges del, man vet inte, det kanske bara var en one lucky match liksom av Slovakien, man vet ju aldrig. Men det är väl bra för Sveriges del tror jag. Vad har vi mer haft för matcher? Ja, Danmark förlorade mot Finland, men det har vi på grund av den där Eriksen-incidenten att göra, vilket inte är så konstigt. Men! Predictions! Grupp A! Vem tror jag kommer kliva ut som vinnare i grupp A? Vi har alltså Schweiz, Turkiet, Wales och Italien. Och jag kan ju säga direkt att den som kliver in som etta här är ju Italien. Inga konstigheter med det. Turkiet, Schweiz, Wales. Schweiz har ju ett bra lag. Turkiet har ju för mig också ganska bra lag. De har väl Sinchu och massa gamla lirare så att säga. Nej, men jag tror Schweiz 2, Turkiet 3 och tyvärr Wales på 4:e plats. Jag gillar Wales, jag tycker att de har ett bra lag. Men av vad jag har sett hittills så tror jag inte att Wales kommer ta sig speciellt långt i den här turneringen. Man vet aldrig, de har ett bra lag på pappret. Och kan de få ihop de delarna så borde det
kunna gå bra. Men de andra lagen tycker jag helt enkelt är starkare. Och grupp B, nu vet jag att Danmark har torskat match i bakhuvudet. Men såklart, Belgien har vann sin första match. De kommer kliva upp som etta där. Jag tror... Jag vill ändå säga att Danmark kommer tvåa. Alltså det skulle vara mäktigt. För att de har ju väldigt bra lag Danmark på pappret också. Men utan Eriksen nu så tror jag inte att det kommer bära så speciellt långt. Så jag tror Ryssland tvåa, Finland trea och Danmark fyra. Hade jag gjort den här videon tidigare så hade jag sett i Danmark som tvåa eller trea. Men på grund av den där första matchen nu och vad som har hänt i laget så tror jag inte att de kommer komma speciellt långt. Hoppar vi till grupp C så ser vi att vi har Australien. Nej, men Österrike, Makedonien, Ukraina och Nederländerna. Och ja, det är inte så jättekonstigt. Holland eller Nederländerna kommer komma efter den här gruppen. Det är ingen snack om saken. Det finns inte på kartan att något av de här lagen skulle kunna vinna mot Holland. Det är kanske Österrike. För jag tror att de vann sin första match. Men nej, jag säger inte att något annat lag ska kunna kliva ur grupp C ut mer än ner Holland. Det finns inga andra. Österrike 2, helt klart. Ukraina 3 och Nordmakedonien 4. Grupp D. En spännande grupp, verkligen. Vi har Skottland, England, Kroatien och Tjeckien. Och här vann ju Tjeckien första matchen mot skottarna. Och skottarna har ju också ett väldigt bra lag på pappret. De har ju McGinn, de har Robertson. De har McTominay som kapten tror jag till och med. Nej, Robertson är kapten. Och det är väl de tre som jag ser ska kunna bära det här skotska laget. Men... de förlorade med 2-0 mot Tjeckien. Så, och England vann ju sin första match. Så jag tror att England etta. Jag tror att Kroatien kommer komma tvåa trots allt. Jag tror Tjeckien på tredje plats. Och tyvärr Skottland på fjärde plats. Sen vet man ju inte, allt kan hända. Det är ett EM. Och ja, men som sagt, vi får helt enkelt se vart det bär. Men jag tror i alla fall på den här. Och nu, mina damer och herrar. Grupp E. Sveriges grupp. Vi har Polen, Spanien, Sverige och Slovakien. Och med tanke på att Sverige spelar 1-1 mot Spanien. Jag tror att Polen torskar. Vänta, jag måste kolla. Polen torskar mot Slovakien. Så har Sverige ganska stora chanser i den här gruppen. Jag tror att Spanien kommer komma etta. Jag tror faktiskt att Sverige kommer komma tvåa med tanke på det jag har sett hittills. Och med tanke på att Polen inte vann sin första match. Jag tror att Slovakien trea och Polen fyra. Det är vad jag tror. Med tanke på att de förlorar mot Slovakien. Sverige tror jag kommer äga mer boll i de kommande matcherna mot Polen och Slovakien. Jag tror inte att de kommer backa hem lika mycket. De får tillbaka Kulusevski. Och Alexander Isak är ju i otrolig form. Så jag ser ingenting annat än att Sverige faktiskt ska kunna komma tvåa i den här gruppen. Att få med sig en poäng mot Spanien var väldigt viktigt. Och det har man. Går vi vidare till grupp F. Så har vi Portugal, Frankrike, Germany och Ungern. Och det här är väl dödens grupp, vad man kallar den. Och Frankrike vann ju sin match mot Tyskland och Portugal vann sin match mot Ungern. Och med tanke på att Frankrike har det lag de har så tror jag att Frankrike kommer komma etta. Jag tror att Portugal kommer komma tvåa. Jag tror att Tyskland kommer komma trea och Ungern på fjärde plats. Det här är alltså vad jag tror om vi ska gå tillbaka och kolla. Grupp A, Italien, Schweiz, Turkiet, Wales. Grupp B har vi Belgien, Ryssland, Finland, Danmark. Grupp C har vi Holland, Österrike, Ukraina, Nordmakedonien. Vi har grupp D, England, Kroatien, Tjeckien och Skottland. Vi har grupp E, Spanien, Sverige, Slovakien, Polen. Grupp F, Frankrike, Portugal, Tyskland och Ungern. Och går vi ner lite så ser vi att vi har predict the four best third place teams. Alltså de bästa treorna. Då har vi alltså Turkiet, Finland, Ukraina, Tjeckien, Slovakien och Tyskland. Och ja, Tyskland är ju absolut givet. Jag tror att Turkiet, Slovakien och... Finland, Ukraina eller Tjeckien. Finland, Ukraina eller Tjeckien. Jag tror inte Finland. Ukraina, vad har de för lag?
Ukraina. Här, Ukraina. Då vann ni med, ja, 3-2 mot Holland. Det är inte dåligt, men de har Jarmalenk och massa Subkov. Ja, just det, Shevchenko. Men de har väl ändå helt okej lag. Och Tjeckien, fan har de då? Tittar vi på Tjeckien, ja, de vann ju nummer 2-0 mot Skottland. Nej, jag tror faktiskt på Ukraina. Jag tror Ukraina. Det här är alltså de bästa treorna. Turkiet, Ukraina, Slovakien och Tyskland. Det är vad jag tror. Jag kan ha helt fel. Men det är vad jag tror. Vi trycker på continue. Och då har vi round of 16. Då har vi Belgien mot Slovakien. Helt klart Belgien. Tittar vi på nästa. Italien, Österrike. Italien 100%. Frankrike, Turkiet. Frankrike. Kroatien, Sverige. Sverige såklart. Spanien, Ukraina. Spanien, England, Portugal. England, Portugal. Alltså med tanke på Englands lag. Alltså de har en otrolig bredd precis som Frankrike. Foden, Grealish, Kane, Sterling, Sancho, Mount, Rice. Alltså de har ju helt makalöst lag. Rashford. Nej men så tror jag faktiskt att England kommer gå segrande ur den här matchen. Jag tror inte Portugal har det som krävs. Visst, de är farliga i EM, men jag tror inte Ronaldo kommer kunna bära sitt Portugal mot England. Och tittar vi på Nederländerna och Tyskland så är det också en otroligt intressant match. Men Nederländerna eller Holland är otroligt starka och det är även Tyskland också, ska vi inte sticka under stolen med. Men jag tror att Holland kommer kliva ur, vinna nu den. Ryssland, Schweiz tror jag att Schweiz kommer kliva ur som vinnare. Går vi upp här igen så har vi Belgien, Italien. Ja, självklart Belgien. Vi har Frankrike, Sverige. 100% Frankrike. Jag ser inte att Sverige ska kunna göra alltså en skrällmatch och vinna. Spanien, England. Alltså vilka matcher! Spanien, England. Jag tror på England med tanke på att Spanien spelar 1-1 mot Sverige. De är inte speciellt effektiva. Visst, de hade sina lägen. Olsen, mina damer och herrar. Vilken match. Holland, Schweiz. Mina damer och herrar, Holland, alltså det finns inget annat. Och i semifinal har vi alltså Belgien, Frankrike. Och vi har England, Holland. Jag tror att, alltså Romelu Lukaku i Belgien kommer ju göra sitt livs EM tror jag. Men jag tror ändå att Frankrike kommer vinna semifinalen mot Belgien. Och jag tror att England kommer vinna. Alltså... i final i EM 2021 så tror jag att det kommer vara Frankrike och England som står där mot varandra. Och vilket av båda lagen som helst kan vinna den här matchen. Men som de flesta så tror jag att Frankrike kommer kliva ur som vinnare i EM 2021. Jag ser inget annat. Alltså de skulle kunna ställa upp med sitt tredje lag och vinna. Det är ett sjukt bra lag, en sjuk bredd. Och vi sparar helt enkelt det här. Och det här är alltså vad vi har. Och där har vi det! Mina 2021 EM predictions. Det är alltså så här jag tror att EM kommer gå tillväga. Och skriv en kommentar vilka du tror kommer vinna EM 2021. Jag tror på Frankrike och det skulle kunna vara England, det skulle kunna vara Spanien, det skulle kunna vara Portugal och det skulle kunna vara Belgien. Man vet ju aldrig. Eller kanske Tjeckien, Slovakien skrällar och vinner EM. Eller Sverige. Vad tror du helt enkelt? Skriv jättegärna en kommentar. Har du gjort såna här predictions, DM mig på Instagram så får jag se vilka du tror kommer gå vidare i varje steg och vilka som vinner EM 2021. Jag hoppas att du gillade videon. Glöm som vanligt inte att trycka på like-knappen. Skriv jättegärna en kommentar så ses vi när vi ses. Ha det bra. Hej.